God morgon på er. Idag är det tisdag den 20. Jag vet inte vilket datum det är. Men idag är vi uppe jättetidigt. Klockan är typ 27 och ni ser på mig att jag tar på mig. Men det är för att Alfons ska idag kastreras. Lille bebis. Han ska kastreras idag i alla fall. Så vi ska vara där runt 7:30. Och jag ska ta med mig min partner in crime Micke på det. Och sen så efter det så kan vi hitta på lite saker och så. Jag hoppas att allt går bra. Och han kommer få jättemycket blöt mat att äta sen. Det förtjänar han. Men ni kanske undrar, okej, vad 17 år gjorde med ditt hår? Jag såg den här TikTok-grejen såklart, jag är besatt av TikTok. Där man skulle locka håret genom att göra så här. Ni kanske har sett det. Så jag testade det i natt. Och jag ska nu ta ut det. Den här har dock åkt ut. Men jag tar och slänger in ett klipp nu när jag satt inne igår. Okej, nu tar jag ut detta. Jag kan tyvärr inte ge några bauta reaktioner för att det är liksom inte ens 7 på morgonen. Men det här funkar ju absolut. Hjälp, I'm gonna look fire to the vet. Alltså det här ger jag verkligen en 10 av 10. Eller hur Alfons? Ger också 10 av 10. Så bra. Nu ska jag ta och hitta något bekvämt att ha på. Och sen ska jag ta fram Alfons papper som vi måste ha med oss. Första livstecknet av Micke. Who is that? Jag älskar att du ser perfekt ut till klockan 7 på morgonen och jag ser ut som trash. Alltså jag hittar inte mina ögondroppar, jag är helt rörd i ögonen. Men Karl har precis dratt till jobbet. Jag har tagit fram Karls... jag har tagit fram Alfons papper. Så det har vi. Han ligger här, redo att åka. Åh, stackaren. Tyvärr så tror jag att vi ska till hans kusiner. Alltså Karls föräldrars katter, han älskar ju dem. Men det ska vi ju inte. Förresten, jag måste bara visa innan jag går på toa. Jag har gjort mina egna naglar. Alltså de är så bra, jag är så stolt. Jag har ju börjat göra naglar igen. Vill ni att jag ska göra en video på det? Let me know. Jag är absolut inget proffs, jag har ingen utbildning. Jag gör det bara för att jag tycker det är kul. So don't hate on me, cause I don't know anything. Men jag är skitnöjd, alltså de är så gulliga. Massa pastellfärger. Duktig! Du är duktig! Och nu ska jag ta och åka till Micke. Helt enkelt. Och plocka upp honom. Och sen åker vi vidare. Hallå! Är du vid liv? Nej, jag är typ inte ens det. Du ser fire ut jämfört med mig. Jag hittade de närmaste trasorna och satte på mig det. Ja, fast alltså jag mår ju skit på insidan istället då. Så att det är väl jämna väl ut sig. Alfons då, han mår ju skit mest av alla just nu. Och svälter gör han också. Mm. Jag testade den där TikTok Heatless Curls today. Ja, hur gick det? Jo, men look at my hair. Men det blev inte så dåligt. Det blev. Vad hade du strumpor i håret då? Nej, jag tog den där man har, vad heter det bandet man har till sin morgonrock. Så länge man är så snurrar man. Har du sett den? Nej, jag har bara sett strumpor. Men det var därför jag såg ut som en foton leja. Ja. Men det var lite gulligt. Jo, jag gick in i den rollen rätt hårt igår, ska jag säga. Nu har vi anlänt till, alltså det är så dåligt ljus så jag kan inte fokusera. Men vi har anlänt till veterinären och... Är du redo, Alfons? Det kommer gå så bra, så. Du är så duktig. Ja, jag ska in och lämna honom nu. Jag blir rädd. Nu har jag varit inne och lämnat Alfons. Klockan är 7:45. Och det gick bra. Dock alltså lite så här, man bara okej, nu är massa papper jag ska skriva ner och bara massa info man ska skriva in. Alltså jag kan ju inte sånt. Ja, men det gick bra i alla fall. Och så var vi i ett litet rum där vi vägde honom. Han väger 3,2 kilo. Mm. Jag ska hämta honom vid 2.
Mm-hmm. Tänk om han har en tratt på sig. Han kommer inte komma in i sin toalett. Då måste man ha ta av locket, tror jag. Ska till ICA Maxi. Jag ska köpa en mixer. Och så ska vi köpa så IKEA smoothie. Så gott. Yes. Okej, okay, först ska vi kolla på mixer. På hemsidan handlar de dock betydligt fler. Här är den för 500 och 900, men det fanns en för 600 också. Ska vi ta den eller? Vi kör på den va? Ja, det finns liksom 900 och 500, då tar man den för 500. Den får vi dock. Don't be shy. Take some more. Alltså jag måste lukta på dem. Gör det. Men nu tog jag, men alltså ärligt talat, jag tror vi måste ta av det locket om det är så att han har trappt. Ja. Sen. För han kommer inte komma in där. Jätten är tung. Oj. Den är typ i glas. Ja, men det är ju bra skit då ju. Fancy. Spännande. Jag är så taggad. Inte jag. Jo. Skittaggad. Okej, du som kan detta. Ja. Ska man börja med... Nej. Börja med bananerna. Dela dem på hälften. Kommer du ihåg när man gjorde så när man gick typ i lågstadiet? När man så här öppnade bananerna. Va? Okej, vi kör. Vänta. Ett, två. Oh. Så ja. Jag känner mig som din Alborg just nu. Men du är... Hon med sina smoothies. Kul, det går att handla. Okej, hur mycket ska vi ha av det här? Men ta... Jag säger stopp. Det är på med skitsamma. Så du. Hur många ska ta? Tre? Ja. Fyra. Fyra. Så. Vi kör då. Vilket antiklimax. Katastrof. Oj, det luktar bränt. Men Lisa, så där gör man väl ändå inte. Jag är en sån B-version av Linda. Det är inte så mycket som händer här. Det är inte det, vet du. Det är som mitt liv. Inte med det som händer. Nu! Gud, så gott. Wow. Wow. 10 av 10 eller? Klockan är 10:30 och vi har tagit en Instagram-bild och så har vi degat. Alltså det känns så konstigt för det känns verkligen som att dagen har gått så mycket längre än vad egentligen har gjort. Alltså det är fortfarande förmiddag. Men då kom vi på den briljanta idén att vi ska åka och kolla på möbler. För Micke har hittat en lägenhet som han... Har du köpt, vad säger man? Har du köpt den? Ja. Ja. Han har köpt den. Och då ska vi åka till Mio bland annat och typ kolla på möbler, inspo. Jag tycker också det är skitkul att kolla möbler, inspo, för vi håller på att leta lägenhet och sådär. Så vi kommer ju flytta någon gång. Det ska vi göra och sen så ska vi köpa godis och kolla på, vad heter den? Jag var nära på att säga Fantastic Beasts 2, vad heter den? Grindelwald. För jag har inte sett den. Dock, jag gillade inte Fantastic Beasts. Jag vet inte, jag tyckte inte den var bra. Men jag känner att jag måste se den andra. Mio is the place to be. Alltså kolla på den här himlen. Helt klarblått. Så sjukt. Är du taggad på att kolla möbler nu va? Mickey P. So far. Mickey gillade de här stolarna. De fanns väldigt nice. Och den här soffan gillade vi. Jag tänker framtiden för mig kanske. Om vi hittar någon lägga. Den var faktiskt skit nice. Alltså en sån här matta vill jag så gärna ha. Den är verkligen så fin. Jag ska kolla på såna här små plock. Mm. Såna här små detaljer. Relatera. Känner du, har du hittat någonting? Ja, men lite typ. Eller man har fått inspiration. Ja, jag gillar verkligen den där soffan. Den var såhär manchester-soffa som var typ ljusbärs. Skitskön att sitta i. Den var jättemjuk. Ja. Jag trodde inte det när jag satt med. Jag blev jättefånad. Hela stjärten får ju plats och det gillar vi. Och den är såhär djup. Ja, den gillade jag. Jag fick också skitmycket inspiration. Jag hittade en vardagsrumsmatta. Jag hittade... Köksbord, stolar, en spegel. Man så fattar ju hur snyggt det kommer bli när det väl är på plats liksom. Jag fick jättemycket inspiration. Så det är kul. Det är roligt att göra sånt här. Det gillar vi.
det gillar vi. Och varmt är det också, solen skiner. Alltså det är så sjukt varmt, alltså vi har ju gått runt med vinterjackor och svettas ihjäl. Som en bastu här inne i bilen också. Ja, nej men det var helt sjukt, så de har rykt av nu. Andra stoppet. Andra stoppet. Ska vi åka till Jysk och så länge då, så kan vi ta denna sen. Ja. Ripos, det öppnar 12. Jag trodde det stod, vi håller god tandhygien. Jag bara, absolut. Åh, den gillade jag mer. Mm, jag också. Den var jättefin. Den var billigare än jag tror. Var den? Mm. Ja, det är den. Wow. Vi äter ute. Jag tog mukbang. Åh, mukbang. Mm. Mukbang. Nej, men vad köpte du då, Lisa? Jag köpte hot wings, garlic dip alltid. Cheddar dip alltid. Och en pommes som dricker. Du då, Micke P. Pommes. Dip. Och sen köpte jag cheeseburger. Jag kände jag blev lite låg nu. Det är så här, mat. Ja, men jag känner jag bara äntligen. Mm. Behöver lite blodsocker igen. Mm. Nu är det dags att hämta lilla Alfons. Alfons. Bebis. Ja. Åh, jag tycker synd om honom. Bollfri. Han har inga Pokémon-bollar. Hämtat lilla Alfons. Hej Alfons. Hej. Han är lite vinglig han. Sitter du bra där? Du ska inte ut. Sitter han. Bra där. Och jag fick ett sånt här prov på mat. Han äter Royal Canin nu. Men det här är för att han ska gå upp i vikt. Massa. Det är ju bra. Det kan vi prova. Jag ska lägga det här bak. Men jag tror att det gick bra. Han är ju strong and independent. Så. Men de sa så här att. Han ska ha smärtstillande. I 4-5 dagar. Oj, så det ska vi hämta ut på apoteket sen. Vi skulle börja med det imorgon. Oj, du ser trött ut. Och det var inga sting. Inte? Nej. Och han behöver inte tratt. Men det sa hon så här, men det sköter, de sköter ju själva. Men när det är så att de är typ i påsåret så får man sig. Hur kan det inte vara ett sting? Men det läker väl fint själv. Typ. Men han verkar ändå rätt med. Det var det jag var lite rädd att han skulle vara liksom helt borta typ. Mm. Men han känns ändå med. Han är stark vet du. Han är krigare. Ja. Krigare katt. Ska du få komma ut nu? Ja, du var duktig. Ja, du har varit så duktig. Välkommen hem. Jo. Ja. Kom. Jo. Oj, är du så duktig, Alfons? But will you be with us when that happens, Crow? Will you? Carl kom hem, han är nu iväg och hämtar ut smärtstillande till Alfons. Jag sitter här och kollar på Cammy. Alltså äntligen en ny video. Bästa. Jättehög volym. Och så spelar jag Animal Crossing. Det är verkligen så roligt detta. Alfons ligger och vilar nu på mattan. Han börjar bli lite piggare. Jag kan sänka detta. Han börjar bli lite piggare nu. Men det kommer ju ta några timmar innan han är helt uppe på benen igen. Han har lite svårt med motoriken. Nu är det dags för mat och vi ska kolla på någonting. Lasagne i vanlig ordning. Och Alfons, alltså han är ju back to normal i alla fall. Han är pigg och leker. Men det kan vara så att det vätskar från hans sår. Då ska man kontakta dem. Men ja, jag vet inte. Alfons, du ska inte hålla på så mycket. Nej, alltså jag tycker inte alls. Jag tycker bara att han är en skön, alltså härlig killkompis. Nu är klockan 10. Vi har kollat på program och sådär. Och Alfons är hyper igen. Oj, oj, oj. Du är hyper. Och han har sin favoritmus igen. De är roliga tycker han. Men nu ska vi helt enkelt ta och gå och lägga oss. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Jo, förresten, jag måste ju säga. Han har väl ut saft över sig själv förut.
Såklart han har gjort det. Den här busungen. Ja, i alla fall. Jag hoppas att ni har tyckt det varit kul att hänga med idag. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!